Hej, mitt namn är David Molin. Jag jobbar på Svenska Handelskammaren i London och jag är här tack vare stipendier från Elof Hansson. En typisk dag på kammaren skulle jag säga består av att jobba med olika projekt som vi arbetar med för att främja handeln mellan Storbritannien och Sverige. Vi kan sitta med olika typer av acceleratorprogram eller få ihop talare till olika events och liknande. Jag skulle säga att när den här praktikperioden är klar så kommer jag känna att jag har tagit med mig väldigt mycket erfarenheter. Dels att få träffa så himla mycket coola och inflytelserika människor i affärslivet, både från Sverige men även från Storbritannien. Men också att få jobba i ett superhärligt team där alla jobbar mot samma mål och har höga ambitioner i livet, så det är väldigt kul. Livet i London är väldigt spännande och kul skulle jag säga. Man får testa på väldigt mycket nya grejer och det är både professionellt och privat. Mycket av det professionella får man ju tack vare kammaren som har ungefär 70 events varje år, vilket är väldigt roligt. Men också privat då, att det finns ju så mycket kul ställen man kan besöka. Efter min period här på kammaren så vill jag helst av allt jobba i en internationell miljö på ett finansiellt bolag på ett eller annat sätt. Så det är en liten dröm för mig. Jag skulle säga att den viktigaste lärdomen som jag tar med mig från det här än så länge är att jag har fått lära mig hur man jobbar med människor från olika kulturer och hur man handskas med det och lär sig anpassa sig efter deras sätt att vara på. Jag rekommenderar alla som är intresserade av att kickstarta sin internationella karriär att söka stipendium på Handelskammaren här i London. Det har varit en superbra möjlighet för mig att få träffa så mycket nya inspirerande människor. Så sök, kör!